Vi är utanför stadshuset i Malmö tisdag förmiddag. Idag så väntas miljönämnden fatta beslut om rivning av lägret vid Industrigatan Nobelvägen här i Malmö. Där migranter har levt i husvagnar och tält i lång tid. Johanna Nilsson, du står här, Nätverket för romers rättigheter. Berätta, vad hoppas ni uppnå med den här demonstrationen? Det var ju de boende som ville att politikerna som tar det här beslutet ser vem de är och ser dem i ögonen när de tar det här beslutet. När vet ni att ni får reda på besked om beslutet, vad det blir? Det ska ju hållas en presskonferens klockan 12, men vi förstår ju att beslutet är så gott som redan fattat, för det här är bara en formalitet. Man har hittat ett kryphål i lagen för att kunna faktiskt se till att köra bort de här romerna. Och hur tycker ni i nätverket att det här borde skötas? Ja, att bara köra bort folk utan att ha ett alternativ, det är ju ingen långsiktig lösning vare sig för romerna själva eller för Malmö. Det är inte en lösning som är värdigt Malmö, så att vi tycker ju självklart att stoppa avhysningen, sätta sig ner tillsammans med oss och med de boende och ta fram ett alternativ som blir en långsiktig lösning vi kan driva tillsammans. Säger alltså Johanna Nilsson i Nätverket för romers rättigheter. Vi är också en av de boende här i migrantlägret, Alisa. Hallå Alisa, what do you feel today? What I could say, pain. You feel pain? Yes. What would you say to the people deciding this? We don't go. We don't have where we go. We please him to give us all the place or something to help us. We implore him. We please. How long have you been here in Malmö, living here? I have 2 years, but I can say I go home and I come back. And I have now 6 months. So what will happen now, do you think? I don't know what could happen. I can say happen something because I don't know. We just hope and so we implore him to help us, to don't give us just like this, like we are not dogs. And the dogs have good life here and live in the house and have a sure place and a good food. Thank you, Alisa. Så alltså Alisa, en av de boende i migrantlägret på Industrigatan Nobelvägen. Vi är inte hundar, vi hoppas att få någonstans att bo. Här är Bengt Arvidsson för Sydsvenskan utanför Stadshuset i Malmö.